Ja. Sån innen. Seider. Seider för Mattsson. Seider får det här läget. Moritz Seider bränner krysset som han siktade på. Vi tittar först på Moritz Seider. Vad är det som gör att han får det här läget? Martin Lundberg kliver upp. Han levererar då en offensiv tackling. Lundberg hamnar i position. Han får då en jätte yta. Seider och kan prickskjuta mot mål. Visar dels offensiva kvaliteter med sitt fysiska spel. En stjärna i den här ligan. Han är alltså född, Johan, 2001. Det är ju helt otroligt. Seider. Och han är så elegant och fin i sitt rörelseschema. Han kommer hur långt som helst och sveper iväg ett hyggligt skott som ger retur och vissa problem för Haukeland. Tyske Moritz Seider, backen som alltså draftad av Detroit, som alltid har en högsta nivå när han spelar. Temmelini gräver loss den. Temmelini för Seider. Den dragningen på blå linjen av Seider. Ett visst konststycke mot Darren Novik. Seider får fram den där passningen för Sa. In med pucken bara framför mål. Där står Seider. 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 Ja, det har jag med fötterna. Ella Ledja, Seider igen. Seider, där kommer skottet. Det är högt och Kjellgren styr undan. Här ser vi Moritz Seider då, som på blå linjen jobbar in. Håller i pucken, in i mitten. Titta, fötterna går hela vägen för att skaffa sig skottläge. Får inte igenom första läget. Andra läget håller i lite för att trycka den högt. Järvinen blir kvar inne på isen, har varit inne länge nu. Han vill väldigt gärna byta, Järvinen. Här blir han överspelad istället. Moritz Seider, och så är det Oskar Alsenfelt som håller pucken. Ja, det kommer på den yta där Järvinen var. Järvinen var riktigt, riktigt trött i påkarna. Och Seider bara tempoväxlar förbi. Men Oskar Alsenfelt... Jag har gjort det att letterna är väldigt rutinerade. De har ett snitt, en snittålder på 29 år. Så att de har varit med mycket, de här killarna. Åh, titta! Var kom den ifrån? Det bara smällde till. Från 19-åring ifrån München. Det fanns en liten... Strömberg. Just utanför Oskarshamn. Rögle tar tillbaka pucken. Seider stoppar. Oj, tar sig fram på det där läget. Förbi två färdigstoppspelare. Håller i. Där är styrningen från Saar. Och pucken är i mål. Det är mål. Det är kvitterat till 4-4. Rögle får utdelning. Och med 4:46 kvar. Här fint initiativ av Moritz Seider som sen håller i. Och där är Saar. Tambellini där som hittar Saar. Och det är väl, jag tror att det kommer här nu som är helt underbart när han får emot den här. Titta den här kylan här. Titta, han stannar upp hela spelet. Vad tar vi vägen här? Vänder upp. Nej, jag håller i den här och inväntar sina medspelare. Ja, just närvaron, hur han liksom uppfattar situationen där. Mina gubbar åker och byter, jag är ensam mot fyra, men vet du vad, jag håller i skalet, tar in, köper tid åt gubbarna och sen blir det mål. Ja, det är ruskig mognad.